hör Ingvar Carlsson. Nu gör den där jävla slag bort sig igen. Tackar. Det är jag som är Birger. Jag har varit politiker. Är ni kvar ändå? Ja, men det är härligt. Första april, skämt. Jag fick ju ett mejl idag på morgonen innan jag åkte hemifrån. Det var någon som hade sett i en tidning på västkusten att Birgers lag skulle vara på en Elvis-föreställning i Göteborg. Ha, ha, ha! Nu har du blivit stor, nu har du blivit ett aprilskämt. Det är inte jag som ska sjunga ikväll. Jag har sjungit en gång. Det var i den här staden, ni vet den här staden där man inte kan spela fotboll. Nej! Nej! Örebro! That's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama, just any way you do, but that's all right, that's all right, that's all right, mama, any way you do. Mama, she done told me, papa done told me too, son, that gal you fooling when she ain't no good. That's all right, mama, any way you do. Jo, han hade fått reda på kvällen att James Dean hade kört ihjäl sig i sin Porsche Spyder 555. Och James Dean, det var för Elvis någon sorts tvillingbror. Han kände honom inte, men han uppfattade James Dean och sig själv som de stora rebellerna som skulle skapa en ny art, nämligen arten tonåring. Utströmmade musik som inte var denna värld, utströmmade nämligen Tutti Frutti, Tutti Frutti. Och jag menar, världen exploderade. Då kunde man sticka ner till skivförsäljningsstället. Och där jobbade en tjej, jag var 9 år, var på väg att fylla 10. Och den här tjejen, hon var så fin alltså. Hon hade svinrygg. Ni vet vad svinrygg är? Det var inte bara det att hon hade svinrygg, utan hon hade bröst också. Det var ju fantastiskt. Det var ju otroligt. Jag var ganska liten, men sen var det så enkelt på den tiden. För när man kom in i den här skivaffären så stod hon där och så ställde hon frågan: ska du ha Tommy eller Elvis? Det var ju så enkelt och tydligt och klart. Det var svart och vitt allting. Och självklart skulle man lyssna på
Elvis. Men en gång, en tragisk gång, så står hon här med svinrygg och bröst och alltihopa och tuggar tuggummi och säger: jag tycker Tom är mycket bättre alltså. Och då förstod jag det här som jag sen har förstått, att det här med att människor har bröst och så, det är ingen garanti för att det är någon kvalitet. Är det någon som har några minnen från den här tiden, Tommy och Elvis-tiden? Hur många var det som gillade Elvis? Hur många var det som gillade Tommy? För utgången. Nej, men det är ju preskriberat egentligen. Va? Så, och gillade Dan Andersson? Dan Andersson. Dan Andersson? Vi Dan Andersson. Vi Dan Andersson. Do you know it? Ja. You know it? Yeah. Oh, really? Shrouded home with a fire and with meat, with a drop of the best, deep in forests of peace weekends come. Sing by hills, John, from the depths of your song, of spring and of roses and love. Uppfostran och kärlek och värme och tak över huvudet. De trodde eller tyckte att Elvis var ett vitt fetto som larvade sig i Las Vegas med en overall med paljetter. De förstod ingenting. De förstod inte någonting. Jag tänkte jag måste skriva en bok. Och då skrev jag den. Han åker nämligen ner till en svart studio i Memphis. På de svartaste och fattigaste delarna, där ligger en studio. Där Elvis vill spela in sina nya skivor. Översten följer inte ens med till studion för han tycker det är för skitigt. Och där gör Elvis de riktiga comeback-låtarna, Suspicious Minds och så vidare, som toppar listorna 10 år efter det att han slog igenom. Men framförallt kämpar han med en låt som skivbolaget inte ville att han skulle spela in. Överste Parker var nästan rosenrasande. And his mama cries. For there's one thing that she don't need, it's another little hungry mouth to feed in the ghetto. Snö, is och depressioner. Jag har inte stått på en scen på flera veckor. Det ska komma ut en bok om mig. Red och några andra av mina äldsta vänner har skrivit skit om mig. De försöker ta livet av mig. Vad ska min älskade unge säga när hon får läsa om boken?
Vi har studiotid i Nashville och vi ska spela in nytt material. Varför vet jag inte. Vi flyger dit. Jag tar in på Sheraton Hotel och låser in mig. Jag tar mina böcker med mig. Försöker förstå vad Gud vill med mig. De ringer från studion och säger att alla är på plats. Att de har varit på plats många dagar. Jag är rädd. Jag är fan i dem. Jag vet inte om jag har någon röst kvar. Jag flyr till mitt flygplan som står på VIP-banan. Hem till Memphis för några timmar. Banana split. Jag vill ha banana split. Vi är ute igen. Vi turnerar. Översten har skrivit kontrakt och jag ska ut. Jag vill inte. Jag vill sitta i mina rum på Graceland och göra vad som helst utom det jag gör. Jag känner paniken och orkar inte leva upp till myten om mig själv. Orkar inte vara bättre än jag varit. Orkar inte vara ung och vacker när håret är vitt. Och ögonbrynen tunna och kroppen inte vill göra det den ska göra. Scenen är dimmig. Strålkastarna vassa och människorna där ute i havet skriker, applåderar, kastar trosor och jag ser dem inte. Jag ser att de är 17 inte ens när strålkastarna riktas dit ut. Jag känner händer som sträcks framåt. Jag pussar på kvinnor som skriker där ute och allt är underbart när tonerna bär. När rytmen finns där, när allt är fest innan jag plötsligt finner mig varande utanför mig själv och ser kroppen agera. Hör rösten sjunga och känner hur Elvis där nere söker efter orden. Det är lugnt, Elvis, säger någon. Du tar in dollar, väser översten. Gud vill dig väl, mumlar någon annan. Det var inte många år sedan det fanns utmaningar kvar. En tid då det var lustfyllt, men nu. Jag orkar inte leva upp till bilden av mig själv. Jag orkar inte. Jag vill vara gammal, trött och finna glädje att vara någon annan än Elvis Presley. Flygplatserna är blöta och regn. Jag ser världen från limousinfönster på väg från flygplatser till hotell. Doktor dukar upp sina mediciner. Burkarna står i högvakt när jag kommer. Kroppen sover inte utan mediciner. Kroppen vaknar inte utan mediciner. Kroppen ska ut på scenen, möta folket, möta strålkastarna. Horoskopet visar att jag är öppen för inspiration och inre vägledning. Pianot. Strålkastarna mot pianot. Oh my love, my darling. Charlie håller micken och tangenterna rör sig under mina fingrar och rösten fyller hela arenan och 20 000 människor är knäpptysta och älskar och hatar det. Vatten. The pipes are calling from glen to glen and down the mountainside. The summer's gone and all the leaves are falling. Tis you must go and I must buy. But come ye just walking in your way. Keep up the room like you just know it.